Välkommen till Kanal 10s bibelkalender, idag den 3 december. Och idag ska jag läsa för dig från Johannes 15 och 7. Om ni förblir i mig och mina ord förblir i er, så be om vad ni vill och ni ska få det. Och med detta önskar jag dig en trevlig dag och en välsignad kväll. Riktigt god jul, säger jag, Ann-Marie Wiberg. Jag är ju ganska ny här i gamet bland Kanal 10s medarbetare. Men jag är glad över att få möta dig så här. Just när vi spelar in den här hälsningen så är jag nere för att möta Håkan Sundliden som kommer med en serie inom kort, Israel i Nya Testamentet. Håkan har varit min församlingspräst i Värnamo, så det var ett väldigt värdefullt att få lyfta fram, och ni kommer snart att se hans serie. Och annars så känner ni mest mig från kyrkans människor. Det har varit en förmån att få ta med dig i mötet med många olika personligheter i olika yrkesroller, kyrkans ledare, präster, som med sina yrkesroller och sin skicklighet är verkligen gåvor till församlingen i stort. Jag nämnde Värnamo. Numera bor jag och min man i Alsike mellan Stockholm och Uppsala. Och det ger oss också en stor bredd av att få uppleva kristenheten i Sverige. Men nu, som sagt, en riktigt god jul vill jag önska dig, så här i coronatider. Och gemenskap kanske inte blir som vanligt, men här i TV
där har vi vår gemensamma tro. Vi kan uppleva och känna gemenskapen även om vi inte möter varandra fysiskt. Men vet att du är inkorporerad i vårt julfirande här på Kanal 10. Och jag säger en riktigt god jul, en glädjefull jul med Guds välsignelser. Nu tänker